All right, good evening, everyone. Go now, and should you fall, remember this. Every day is a good day to die for democracy. Calling down support weapons. Oj. Nej, jag flög åt helvete. Orbital incoming. Ja. Vi bägge har flamethrowers. Out of the breach. Get some! You can't Nej. Dropping a pin northwest. Ja, vi ska hämta olja. Alltså dig nu, de tittar på dig. Nu kallar de mig en orbital strike där. Jag ser en svump däremot, jag går för den. Tagging location, southwest. Jo. Men jag har ju ingen RPG nu. Det är typiskt. Orbital inbound. Found something! Fire in the hole! Till sydväst. Mag's empty! Jag vill dra iväg och springa här. Requesting sentry. How about a nice cup of liberty? Requesting orbital strike. Jaha. Okej. Okay. Jo. Orbital. Jo. Reloading.
Sector's empty. Orbital inbound. Sağım var be. Like it feels so I'm hard. Hold on just another second. Last reload! Democracy has landed. Slang a bit then. Calling down supplies! Fan, är vi inte färdiga här än? Vad fan? Jag trodde vi var färdiga här uppe. Ja, ni gick dit. Så jag tänkte, ni är väl färdiga? Det var väldigt otrevligt att bli sprängd. När du försöker hjälpa, eller hur? Det ser ut som det är spår där uppe. Om man tittar typ sydöst. Kanske är en... Oj, här var ett stort jävla näst. Oj. Det är 10 hål här. Släng ner det. Där vart du är där, slängde du nyss ner den. Han sköt mig. Jag såg det han gjorde där. Oj, oj, oj.
precis på mig. Där uppe i stålet. Du vet, det tragiska med det, det är att du var tryggare bredvid en stor jävla orbital laser än vad det var cyber 50 meter ifrån dig. Nej, det är fan inte bra. Jo, det måste vara en svamp här uppe någonstans. Och jag ska ta reda på vart. Så vi vet vart det andra objektivet är. Jo. Nu ser man någonting. Found something. Sample collected. Sending in an eagle. Där borta. Marking location, south, bug hole. Nu rör vi oss till dig, tror jag. Techpack inbound! Har du problem?
Ja, se där, ja. Jag ser ditt problem. Nej, men jag har större problem. Jag har både Henkus och Sib i ryggen. Och de skjuter på mig. Det är fan ett större problem än ditt problem. Hos dig när som helst. Så där har du. Oljet. Jo. Det synd att det inte var en sån effekt att jag hade kunnat sprängt det här i luften. Mags empty! Requesting sentry. Reloading! Så vi måste väl hitta ett valv då. Där borta har vi ett nät. Den här är lite halvklurig. Jag hittar den fan inte. Den måste ju vara under en massa gojs. Mission at 20 minutes remaining. Och den måste ju vara inne där. Thank you.
Oi, oi, oi. Calling in reinforcements. Vart är den där mortaren? Skit sönder om du ser den. EMS mortar funkar bättre. Fan vad bra. Slutet nästa borta. Jag stack dit. Behöver du hjälp? Okej. How about a nice cup of liberty? Så. Det är cool, han 10 sekunder. Found
Tracking. How about a nice cup of liberty? A tunnel breach! Jag brann ihjäl. Nej, vänta, jag plockar upp granat senare. Action is available. Found something! Next lookout post spotted. Prepare to exterminate. Next empty! Calling in orbital strike. Yeah, to hit that nest. Jag hittar också en näs här. Orbital inbound.
Reload! Så. Och sen hade du en live nest någonstans här va? Jo. Ja, han får inga granat på mig. Det här var extraction. Throwing supply beacon. One minute.
supplies. The existence of high casualty missions implies the existence of low casualty missions. And we can take some solace in that. Welcome aboard, Helldiver. We can never have too many heroes fighting for peace. Hey, you better get us home. You.
freedom requires firepower. Dropping a pin, east. Orbital incoming. Ser det finns några samples här borta. Calling down a sentry. Warning, you are leaving the mission area. Det är då borden. Ja, vi kallade in en supply också. Varför gjorde vi det? Location. Yo. Bara. Där borta. Tagging location. Never mind. En radar. Jo. Jag går för den. Så kan vi se vart allting är. Det var det du som... Nej, det var han. Eller, det är bättre att ni reinforcer. Request
Adjusting orbital. Requesting sentry. Calling in orbital strike. Requesting orbital. Calling down a sentry. I got the terminal. Engaging terminal. Mission map updated. Ja, en sak kan jag säga så här. Om vi vill ha alla samples så måste vi checka av alla de här platserna. Till det närmsta stället här. Got a sample. Requesting air support. Support weapon. Bra borta. Bugs.
Då är ju frågan vart vi ska. Ska man fortsätta kamma eller... Får jag en halvtimme på oss? Freedom never sleeps! Massor nu till dig här, tror jag. Nej, de vänder sig om till mig nu. Fan. Jag såg inte ens det. Request approved. Reinforcements have been launched. Ready to liberate. Reloading! Last reload! Ja, vi hinner ju finkamma. Det är nog bättre om vi drar västerut, va? Tagging map, west. Jo, men det är precis vid extraction. Throwing fire!
Breath on day. Yeah. Jo. Fan, gjorde han så? Typiskt. Jo. Jag tror Henkus rör sig till dig. Det som fanns var en älghöstare. Jag ser att det var nästa där uppe då. Orbital inbound. Ja, det vill jag ha. Requesting orbital strike. Mission at 20 minutes remaining. Last reload. Max empty. Northeast.
Han kollar här borta. Requesting orbital. How about a nice cup of liberty? Requesting sentry. Det var stort. 10 signal. Bunk hole, west, close. Sending in an eagle. Bug tunnel breach. Orbital inbound. Engaging orbital laser. Då var det stället rensat. Fan, det blir ägg då. Reloading!
Bug hole. Northwest. Close. Ammo. Jo. Det är Stalkers truppa. Dit vi är på väg. Tesla där. Mags empty. Så, det där kommer ju se ut sen. Tills någon av dem skjuter sönder den. Som där. Det är bara att gå med dig. Jo, nu ser jag längre jag överlever. Där döda stalker mig. Point me to the enemy. Nej, ja. Dropping item. Mission at 10 minutes remaining. You may proceed to extraction when ready. Jag dog. Tänkte oss också död. Du har problem.
Tagging map. Vad fan många. Sebbe. Okej, vart är stalken nästan? Jag går för det. De är så jävla dryga. Det är nog fan de värsta jag vet. Varför är det så många för? Ja, men liksom det är ju, det tar ju aldrig slut. Det finns ett näst här. Jag tvivlar på det, det som producerar det, men jag har bara en granat också. Varför det var så jävla många? Det tog liksom aldrig slut. Vi har bara en upload där borta alltså.
action when ready. Orbital inbound. Bug tunnel breach. Jag tar alla samples. Ja, det är helt tomt där jag är nu. Så jag går för den sista side missionen. Jag har ingenting på mig. Extraction då. 2 minuter kvar.